Startbilen rullar, det är lopp 3, V4:ans tredje avdelning, lunchdubbel 1, svensk travsports ungdomsserie. Och här startar 12 hästar. Och dessa är nu väl samlade, strax start, lopp 3. Fyra gång. Mitt i banan 4, Suited Brewline på innerspåret, Hosiana Boko. Hosiana Boko håller täten ner i ryggen, 3, She Fix It, galopp 7, Mr. Mattias, galopp 10, Whether or Not. 4, Suited Brewline hamnar då först i andra, då är det galopp för 3, She Fix It, ner i rygg på ledaren då, 4, Suited Brewline, 3 på innen, 9, Adrien Berodda. Fram först i andra, 5, Karisma. Andra i andra spår 8, Gossips Lord, följde andra av 2, Isaiah. Innanför den 12, Order by Box, vi kommer till 500 meter på 15,9. Då övertar 5, Karisma. Tittar vi en bit ner i andra har vi 11, Viscount. Därefter på innerspår 7, Mr. Mattias som är återkommande i andra i kön 6. Lauren Bacall, 10, Whether or Not, sist invändigt 3, She Fix It. Men 5, Karisma är det som leder. 8, Gossips Lord snett på utsidan. Ryck på ledaren för 1, Hosiana Boko. Tredje invändigt tar 4, Suited Brewline. Följs i andra av 2, Isaiah. På väg upp till passering första rundan 16,7. Svensk Travsports unge serie för treåringar har strax då i kilometern till mål. Tätparet 5, Karisma, 8, Gossips Lord. Ryck på ledaren för 1, Hosiana Boko, andra i andra, 2, Isaiah. Tredje utvändigt för 11, Viscount. Tredje invändigt har 4, Suited Brewline. Fjärde på innerspår, 9, Adrien Brodda. Utanpå den 6, Lauren Bacall. I andra spår i kön också 10, Whether or Not. Femte på innen är 12, Order by Box. I kön också 7, Mr. Mattias. 3, She Fix It. Mitt på den sista bort till långsidan, nummer 5, Karisma, har täten, 8, Gossips Lord jobbar på utsidan, ryggledaren utan lucka, 1, Hosiana Boko. Vi är inne i den sista svängen, strax 400, 5, Karisma, längden före 8, Gossips Lord. Ingen lucka än för 1, Hosiana Boko, ute i... till anfall också nu då nummer 2, Isaiah. Längst ut också 11, Viscount. Det är 5, Karisma som leder, men långt ut kommer 11, Viscount. 5, Karisma på innen, 8, Gossips Lord jobbar. Här kommer nummer 11, Viscount med bra fart. Sista biten, 11, Viscount. Oddset 14,36. 14,36. Ja, då har vi lopp 3, V4-3 här då, lunchdubbeln i morgon. Här har vi fått en fin segrare från Romer och Wiscount och Per Lennartsson. Fint treårig hingst. Du hamnar bra på. Ja, jag tyckte det. Det var väl kanske inte den bästa ryggen tyckte jag, med tvåan som hade fullt på och hålla rygg på den som satt utvändigt ledaren då, så lite så, men sen tappade han helt fokus när det var 500 meter kvar när jag styrde på i tredje spår, så då trodde jag att loppet var förstört, men han ville bättre och kom på bättre tankar. Ja, det är en fantastiskt fin fart över upploppet. Det gick ju inte så fort i loppet, så jag kände ändå att du skulle kunna rå på. Det var ju en av de favoriterna i ledningen. Alltså jag hade ingen koll på hästen sen tidigare, men det kändes i provstart och så att det var lite, ja, det var bra kräm i hästen, och Jörgen sa innan att formen var på kraftigt stigande, så att det är klart, optimist innan var vi ju, men under loppens gång så var det lite svajande kan jag säga, men sista 300 då kändes det bra. Härligt, folk strömmar till V75 på Bergsåker banan så här innan V75, kan vi få en liten hit på den? Den är jättefin. Det är ett mjukt, skönt material som det går att köra både med och utan skor på. Så att efter årstid och väderförhållanden så kan ingen klaga på det här. Det tycker jag inte. Vi ställer en fråga här i lopp 10 då. Gulddivision, Orber, To Fly, spår 1. Ja, han kan ju inte hålla upp ledningen som de flesta förstår. Och får vi ett lopp
som kanske hamnar i tredje invändigt eller någonting sånt, och vi får en lucka till slut, då har han faktiskt överraskat förr. Så att någonstans in i stinne så har jag förhoppning om att han kan vara bland de tre första i alla fall, men det måste klaffa till 100%. Grattis den här segern. Tack så mycket.